Och nu allihopa är det dags att raida Groudon. Det kan fortfarande bli shiny, det kan bli 100%. Jag har min lucky Groudon som jag ska maxa på dagens avsnitt. Jag tänkte också berätta lite om Mewtwo. För när det här avsnittet släpps så är Mewtwo ute på raid. Det ska bli riktigt, riktigt nice. Gå in och like om ni är taggade på detta. Gå in och prenumerera på bloggen när hon är på Instagram. Det är Jonas på Google. Nu kör vi! Oh, 16 bollar nu och det är himla krångel här. Jag var inne i en grupp, sen hoppade vi ut för att kunna vara med en annan så alla liksom kan köra. Och sen blev det bara stul fram och tillbaka, så jag blev med första gruppen nu ändå. Ingen shiny Groudon, men andra gruppen kommer att få ner sin Groudon. Så det är det som är det viktiga, så alla får chansen att ta ner den. 23-15 är inget bra alls, men excellent är bra. Vad är det nu? 23-54 eller vad det är som är 100%. Vi ska försöka fånga den här nu. Fortsätta med Golden Reds. Och... ah, den attackerar ju. Då blir det svårt. Ska vi se. Har vi ny excellent här. Christian har med sig sin Pokémon-perm här också. Han har lite nice kort. Ja, det är någonting han verkligen vill visa här. Så det är ju spännande. Ja, du ska få permen. Åh, vad dåligt så det inte är sant. Kom igen nu. Och där ja. Så det är Groudon. Kom igen nu. En. Och två. Ja, jag fick den. Och nu är andra gruppen klar. Så kan vi filma deras shiny ringar. Perfekt. Tre vanliga trekan exer. Ivet till följande. Helt ok. Och nu tar vi shiny ringen här. 3, 2, 1. Go! Blir de shiny? Nej, tyvärr inte. Blastoise till Mega Blastoise! Woo! I 3343! Charizard Shiny såklart också. Oh, vad fint! Dags nu allihop att lära sig allt om Mewtwo. Mewtwo kan ju bli shiny på raids, det är så himla trevligt. 23,87 är 100% och boostad är 29,84. Om en Mewtwo är en psychic typ och då är den svag mot Bug, Dark och Ghost. Och Captain of Gaming här föreslår, ja men det är Chandelure med Ghost-attacker, det är Giratina med Ghost-attacker, det är Darkrai med Dark-attacker, det är Gengar med Ghost. Uvalto med Dark och Weavile med Dark-attacker. Sen har vi Megas och Shadow där nere. Alltså, riktigt fint. Ta ner Mewtwo nu och få Shine. Hoppas jag verkligen att ni får. Som ni såg så kanske ni såg att vi fick en Mega Blastoise. Vi fick en Mega Charizard här på avsnittet. Och nu, varför inte ta en Mega Venusaur? Så då har vi alla tre starter. Generation 1 är helt perfekt. Prima. Och jag som ni ser kanske här nere har jag priser. Jag har... två priser kvar. Så det kommer bli två priser. Och sen när de är slut så kommer jag göra nya priser. Priser helt enkelt. Och nu har vi 10 sekunder kvar ungefär nu. Oj. Det går ju så snabbt. Ja exakt, nu ska vi säga shiny check. Vi tar en liten fin shiny ring. 23,51 va, 100%. Vi vinner. Yes, jag kommer in. 600 candy, har vi lucky kvar? Yes, det har vi, underbart. Okej, vi är redo då. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nej, jag kör för snabbt. Gull. Nej. Verkar ju inte så den här gången alltså. Tråkigt, men så är det. Var det någon som fick 23,51 då? Jag fick jättedåligt, 29,96. Okej, det fick jättedåligt, det var synd. 23,17. Jag tror jag fick 23,19. Och jag får den på första bollen. 23,08. Där fick folk, okej. 4-4 har vi där, bra, du får excellent. Försöker lära mig så många namn som möjligt här. Det är så många som är här underbart och träffar dem. Och då vill man gärna lära sig namnet på de underbara människorna. Så är det 14, 10, 15, 23, 19. Om ingen får 100% eller shiny så är det högst Combat Power, alltså CP som gäller. En lille papp, frågetecken. Icke shiny. Åh, han måste ju fånga den också. Frey kniper en shiny igen. Alltså det är grattis. Här har vi Freys fina shiny Groudon. Då är han garanterad, ja men ett pris. 3, 2, 1, shiny.
Guld. Åh, fullt med Pokémon, det här är spännande. Det här gillar vi, det här är spännande. Nej, det blev ingen shiny. Go nu, den är snart nere. Nu har Tangela här. Med Power Whip. Och där gör Groudon äntligen nere. Första ringen fick ju ingen shiny. Nu är det dags för andra ringen. Och det är också tredje gången gilt, kan det ge någon tur? Är folk redo? Ja, gör det. Det kunde få göra, Lukas. Tre vanliga. Ska vi se om vi har Lucky kvar nu eller inte? Ja, det har vi. Är vi redo för andra ringen då? 5, 4, 3, 2, 1. Go! Ja! Nej, det gav ingen tur, Lukas, men tack ändå. Han hade hoppats att då... 23, om det är okej. Okay. 23,51 är 100%. Lukas hade ju hoppats att hans shiny ground skulle ge tur till mig, men tyvärr inte. Med det här CP? 23,33. Oh, Christian, du kan... Frey har ju fått shiny, så han är garanterad ett pris. Och jag tror du kan ligga på andra plats, Christian, med 23,33. För ingen har sagt högre här, så det blir lite spännande här. Och jag fick, vad fick jag för... 22,80. Det är ju fruktansvärt dåligt, om man får säga så. Oh, lite excellent. Prima. Nej, tyvärr inte. 14 bollar kvar. Ja, vad är det? Det var något speciellt. Så helt enkelt när den attackerar bort bollen, då kommer min Mewtwo nicka tillbaka den. Oh, ja men ser du ju. När man har bäst buddy, om man missar en boll, då kan ens buddy då komma och liksom nicka tillbaka bollen. Det är ju riktigt, riktigt grymt. Ska vi se här. Kan vi få ett så dåligt liksom CP combat power och ändå så svår? Men det är legendar, den hoppar 10 bollar kvar, 10 bollen. 10 är ju ett av mina favoritnummer. Mini excellent. Nu går vi ner. Vi hänger här nere. Nej. 23,08. Nej, det är inte 100%. Dessvärre. Ska vi se, först måste jag fånga här. Excellent. Då går vi uppåt. Nu. Nej. Och nu är det sista bollen. Du fick en shiny. Grattis. Det är nog priserna liksom klarrade där, eftersom vi har två som har fått shiny. Och 22,80, sista bollen. Det är tydligen jättesvårt att fånga 22,80. Och nu står den helt stilla här nu. Måste ha full koncentration här nu. Det är sista bollen. Grounden har somnat. Och där attackerar den, där kastar jag. Där får vi excellent, där tar jag upp telefonen. Och nu ser jag lite spänd ut här. Ja, den hoppar. Alltså, jag kan knappt tro det. En till OG, en till en gammal Pokémon-vän här som jag träffar. Vi såklart Lucky Friends, det blir ett tillbyte. Alltså Shiny Kranos mot Shiny Kranos. Lucky Trade, riktigt fint. Det är confirm här, så det är ju prima. Och kanske inte på det här avsnittet, men man vet aldrig. Jag ska ju maxa min Groudon i tanke med Lucky Groudon. Som jag också fått på Lucky-byte såklart. Men vi får se, den här kommer jag väl. Och alltså... Oh, den känns ganska bra. Alltså, så vi tar en titt på det först. Okej. Ja, fint. Jag vet inte, vi tar en titt nu. 100%. Okej, 15, 12, 13. Det är jag supernöjd med. Alltså, ni får skriva i kommentaren om jag ska evolva den här och sen maxa den. Alltså, jag kommer nog göra det oavsett, men skriv gärna i kommentaren så ni liksom får tycka till lite. Och ja, men tack för bytet. Oskar och Frey här. Nu är det dags för dem att få sina priser. Varsågoda finalisterna, får vi se nu här. Vad vi får, det är bara att köra igång och visa. Garchomp. Nice, ja men grattis till er båda. Bara färdiga, gå! Sten, sax, påse. Frey kniper den igen. Det är Christian här som delar ut priser nu här. Christian, tack. Nu ska vi se. Varsågod Frey. Christian brukar leverera sköna kort här. Riktigt fint. Det är reverse. Är det hela vägen? Nice alltså. Tack för det här, Christian, och grattis Frey. Detta passar ju perfekt. Då tradar bort en Mewtwo. Jag får en Tornado, det är perfekt. Mewtwo är ju, ja men inte ute nu när jag spelar in det här. Men när ni ser det här så är Mewtwo ute i raids alltså. Hej då Frey, ha det jättebra, kul att du var med på
Raiderna. Som vanligt så kul att alla är här. I din förra, okej, vi kollar på min, tack för det. Lucky! Trade. Nej. Oh, 1787, jag kollar först. 15 attack i alla fall, Christian! Groudon var det, jag ska ju power upp en Groudon. Jag har ju några Groudons. 17, 29 här, 12, 14, 12. Ja, men det är okej. Sen har vi massa fina Groudons här, vanliga. Och sen har vi ju mina, men den här är redan maxat. Den är väldigt, väldigt hög. Ivet är också, ja, men klart godkänt som ni ser. 4089, det är faktiskt min tredje bästa nu. Här har vi lite weather boosted, yes. Här har vi en till känner Groudon som är weather boosted. 11, 11, 10. Ah, inte det bästa så. Här är väldigt bra men vanlig. Också väldigt bra men vanlig. Och här har vi väldigt bra shiny och lucky. 14, 15, 13. Den här ska jag se till att nu powera upp. Oh, vi börjar power upp den. Se hur långt vi kan ta den nu. Ska vi se där. Yes. 3791 har vi där. Oh, vad nice, vad nice, vad nice. Och nu ska vi se till att lägga, hur mycket behöver vi nu lägga? Vi ska lägga massa rare candy på den här nu ju. Rare candy, boom, sådär. Ja, vi bara lägger det snabbt. Och så kollar vi nu hur mycket det behövs för att nå, okej, okej, okej. Jo, men där, 118, okej. Då lägger vi upp till 118 stycken här. Det är perfekt, jag har lite mycket rare candy. Jag vet, det är lyxproblem som jag har. 118 har vi där allihopa. Okej, okay. Par upp. Undrar hur jag vet inte om jag ska jag verkligen maxa den alltså. Oh, 4082. Då blir den, eller? Nej, det blir den inte. Eller jo, eller va? Vad händer? Vi bara kör då, vi bara kör. 4082. Det här är sick alltså. Vad nice, vad nice. Man shot earthquake funkar bra. Fina, fina groundattacker. Och vad hamnar du nu i min topp? Oh, alltså. Groundon, två groundon där uppe. Kyogre, alltså den vill man ju power upp lite så den kommer lite högre. Men då börjar man ju använda Candy XL här. Men det ska vi ju vänta lite mer här. Men nice, två groundon i tredje och fjärde. Alltså på fjärde plats. Groudon och Shiny Groudon och sen har vi Shiny Kyogre. Jag tänkte, jag har ju en Kyogre här. Så jag la på lite Rare Candy nu off cam. Så drar vi upp den här nu till level 40. 4090 Kyogre. Så himla fint. Och då får vi lite nice, alltså jag tycker det blir nicer. Topp av Mewtwo. Kyogre, Groudon, Groudon och sen Kyogre igen. Alltså min topp är, jag är riktigt nöjd med min fina, fina topp. Och mer där, fina, fina, så avslutar vi dagens avsnitt. Och om ni tycker mitt avsnitt var fint, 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 så lämna den här fina, fina liken. Alltså vilket avsnitt, Lucky Trades. Alltså vi har upppoweringar av Pokémon, ny topp. Så jävla mycket priser, allting, Christian är ut priser. Alltså det är så underbar rating, det kan inte bli mycket bättre. Så liken, hoppas jag att det är värt. Gå in och prenumerera på klockan, då har ni där. Följ med Instagram, det är Johans Pokémon Go som vanligt. Och tack till alla som har kollat hela vägen. Det är helt fantastiskt. Ni är bäst, ni är underbara. Hej då! Mewtwo är tillbaka, den kan bli shiny. Mewtwo är inte här så länge dessvärre. Vi har en ny Pokémon, vi har massa massa collection challenge. Sist men inte minst allihopa, vi ska evolva min lucky shiny Meltdown.